Vi börjar med att ta en filt, eller om du har en skumrulle eller en kudde, och rulla ihop den till en rulle av önskad höjd. Vi ska komma in i ett bakåtböj över den här rullen. Och vi ska lägga rullen ungefär lite ovanför ett BH-band. Och om man inte är riktigt säker på vart det sitter, så är det precis där våra skulderblad tar slut, om du känner efter att röra armen upp och ner. Så vi kommer ner och ligger på rygg. Sträcker upp benen, armarna neråt sidorna, handflatorna uppåt. Och vi slappnar av här. Andas in, drar andetaget upp i bröstkorgen när vi andas in. Andas ut. Det kan vara lite tufft att ligga så här, men det är skillnad på någonting som är tufft och någonting som är för tufft. Du ska kunna slappna av i det vi gör. Vi tar två andetag till här. Så placerar vi händerna bakom huvudet som stöd bara. Och vi ska komma upp i halv navasana, i halv båtställning. Så vi andas in och vi lyfter upp över kroppen. Andas ut, kommer ner. Några gånger till, andas in och lyft upp. Andas ut och kom ner. Andas in, lyft upp. Andas ut och kom ner. Andas in och upp. Känn att du jobbar med magen. Andas ut. Fyra. Fyra till. Andas in. Två. Tre. Och vi tar sista. Kom hela vägen upp. Och andas ut, slappna av neråt. Ta bort händerna. Rulla över på ena sidan för att komma upp. Och så kan du lägga undan din filt nu. Kommer fram på alla fyra. Vi ska jobba in i katten och kon, så vi har knäna direkt under höfterna. Vi har händerna direkt under axlarna. Vi andas in, vi lyfter i bröstkorgen, så känn hur andetaget hjälper till att lyfta. Och andas ut, dra naveln mot ryggraden, skjut rygg, dra in hakan. Andas in och lyft. Andas ut och skjut rygg. Andas in. Andas ut och skjut rygg. Andas in och lyft. Och försök att koppla andetaget med rörelsen. Så när vi kommer till toppen av andetaget in, så har vi lyft bröstkorgen så långt framåt som möjligt. Behöver inte slänga upp huvudet. Och när vi andas ut så har vi kommit så långt upp som vi kan. Dra in hakan. Jag har några till att göra här, så fortsätt. Andas in och ut längst ryggraden. I sista gången andas ut, vi skjuter rygg. Och vi stannar med ryggen i neutral.
Vi sätter tårna i golvet. Ta rumpan tillbaka mot hälarna. Tryck händerna i golvet så mycket du kan, som om du vill skjuta mattan iväg från dig. Sträck ut i armarna. Börja räta långsamt på benen. Du kan stanna med rätt så böjda ben först. Rotera överarmarna inåt mot öronen och lite framåt. Tryck knogarna på tummen och pekfingret ner i mattan. Och sen allt eftersom, se om vi kan börja räta lite på benen utan att för den skulle bli väldigt böjd och rund i ryggen. Lyft i magen och gärna banda. Dra naveln mot ryggraden som stöd. Vi ska stå här i 10 andetag. Vi har några kvar. Lyft toppen av låren uppåt och bakåt. Andas ut. 5. Sex. Sju. Åtta. Nio. Ett andetag till, andas in och andas ut. Vi kommer fram i en planka och vi kommer hela vägen ner på mage. Sträck fötterna bakåt, fotryggarna i golvet, så vi lyfter knäna upp i väg från lår från golvet. Ha händerna i mattan, fingertopparna direkt under axlarna. Bhujangasana, kobran. Andas in och lyft upp utan att använda händerna. Lyft med kraften av trycket med fötterna i mattan. Lyft i naveln, andas ut, kom ner. Vi ska göra 8 stycken här. Andas in och lyft upp. Andas ut och kom ner. 2. Starka ben. Andas ut. 3. Andas ut. 4. Andas ut. 5. Andas ut. 6. Sju. Och sista andetaget in. Och andas ut, kom hela vägen ner. Vila pannan i mattan. Slappna av i benen, slappna av i magen och sätet. Vi sätter tårna i golvet. Vi tar rumpan tillbaka mot hälarna. Och tillbaka in i nerhund, sträck ut i benen. Titta fram mellan händerna, placera höger fot fram mellan händerna. Om du kommer ända fram så ta tag i foten och flytta fram den så vi står ordentligt. Bakhälen fortfarande upp i luften. Hälen och knät är i samma linje som knät och kommer lite längre fram, dra tillbaka. Och sen kom upp med överkroppen. Knäpp händerna bakom dig. Tänk på att dra naveln bakåt, dra överkroppen bakåt så vi inte hänger framåt på benet. Andas in och vi rätar på frambenet. Andas ut. Knäpp händerna bakom ryggen. Rulla ihop axlarna. Andas in. Andas ut. 2. Andas in. Andas ut. 3. Starkt bakben. Andas in. Andas ut. 4. Andas in. Andas ut. 5. Andas in.
Andas ut sex. Se till att knät inte ramlar in när du rätar och böjer, utan benet är rakt och starkt. Andas ut sju. Andas in. Och andas ut åtta. Sätt ner händerna på vardera sida om framfoten och kliv tillbaka i nerhund. Och vi tar vänster fot fram. Samma sak där. Placera foten mellan händerna. Knät och hälen i linje. Och kom upp till ståendes. Knäpp händerna bakom ryggen. Andas in och räta. Andas ut och böj. Och så lyft över kroppen lite iväg från låret. Andas in. Andas ut två. Tre. Fyra. Fem. Rulla axlarna bakåt. Sex. Sju. Åtta. Släpp händerna, sätt ner händerna på vardera sidan fram foten. Lyft vänster foten tillbaka i nerhund. Så försök att inte dra benet ner. Vi tar höger fot fram mellan händerna. Den här gången lägg ner vänster häl i mattan. Så foten är i en 45 grader vinkel. Fortfarande knä och häl i linje. Och lyft upp till ståendes. Få över kroppen så mycket framåt som möjligt. Sträck armarna rakt upp. Vrid över kroppen så mycket framåt som möjligt. Starka raka ben. Andas in här. Andas ut. Dra naveln mot ryggraden. Dra svanskotan ner mot bakhälen. Böj ordentligt i frambenet men ha ett starkt, rakt bakben. Andas ut. Fem. Sex. Sju. Andas ut. Åtta. Händerna ner. Vrid upp bakhälen. Lyft högerfoten tillbaka i nerhund. Och vänster fot fram mellan händerna. Samma sak igen. Lägg ner höger häl. Och lyft upp. Dra svanskotan neråt. Lyft upp i naveln. Sträck armarna rakt upp. Vrid över kroppen så mycket framåt som möjligt. Håll kvar här. Vira badrasana. En. Andas ut. Två. Tre. Kan du ha raka armar och placera handflatorna ihop så gör det. Annars så låt händerna vara isär. Andas ut. Fem. Sex. Sju. Åtta. Händerna ner på vardera sida och tillbaka i nerhund. Andas in, kom fram i en planka. Andas ut, kom hela vägen ner på mage. Den här gången lägg i armbågarna i golvet. Så du har armbågarna lite längre fram än axeln. Och så lyft i bröstkorgen, axlarna bakåt. Sträck fötterna bakåt. Lyft i naveln. Lyft i bröstkorgen, dra axlarna bakåt. Känn att du, utan att faktiskt dra händerna bakåt på mattan, känn att du rent energimässigt drar händerna bakåt och lyfter bröstkorgen framåt. Tre. Fyra. Fem. Andas in i hjärtat. Sex.
7. Andas ut 8. Och så kom hela vägen ner. Vila fingertopparna mot pannan. Kommer upp, vilar vänster armbåge i golvet, vrider in handen som stöd. Lyfter upp höger ben. Tar och sveper höger arm bak, tummen pekar upp. Och tar tag och drar för höger fot mot oss. Över kroppen så mycket framåt som möjligt. Kan ni komma in i full groda här så gör det, vrid armbågen uppåt. Lyft samtidigt över kroppen upp så vi inte lägger oss ner. Det här är ju fortfarande ett bakåtböj. 2. Tre. Fyra. Fortsätt att lyfta i bröstkorgen. 5. Sex. Sju. Och 8. Vi släpper bakfoten. Och vi kommer ner och vilar pannan på armarna. Slappna av i ländryggen. Så lämnar vi kvar höger arm i golvet. Se om vi kan komma lite högre upp. Böjer på vänster arm, ben. Tar armen bakåt. Och antingen jobbar på att dra foten mot oss. Eller lägger handflatan på topp. Fingrarna framåt, armbågen upp. Och lyft i bröstkorgen här. Sträck höger ben bakåt. 2. Vrid över kroppen så mycket framåt som möjligt. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Vi släpper benet. Och vi kommer återigen ner, vila pannan på underarmarna. Så sätter vi händerna i mattan som för kobran, för Bhujangasana, det vill säga vi har fingertopparna i linje med axlarna. Sträcker benen bakåt. Och den här gången så vill jag att du har riktigt, riktigt starka ben. Så tryck fotryggarna ner i golvet, lyft knäna iväg. Lyft naveln upp och andas in. Lyft upp så långt du kommer med bara ryggen. Och sen hjälper du till med händerna också. Men fortfarande väldigt, väldigt starka ben. Jag är inte med att få lite kramp i foten också. Axlarna bakåt, armbågarna ner och inåt. Lyft i hjärtat. Starka ben. Andas in här. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Andas ut, kom hela vägen ner. Vila pannan i mattan ett par andetag. Håll kvar händerna där med. Sätt tårna i golvet. Ta rumpan tillbaka mot hälarna. Långsamt. Ta knäna brett isär. Tårna ihop. Sätt dig ner för barnets ställning. Balasana. Sjung långsamt ner med sätet mot hälarna. Sträck ryggen.
tar vi oss framåt. Mage igen. Rullar över på rygg. Lägger oss med handflatorna uppåt, knäna och fötterna slappnar av. Och vi tar minst 10 andetag här i Shavasana. Känn att andetaget färdas hela vägen från magen upp i bröstkorgen så högt det kan komma. Och andas ut, kom ner igen.